Hejsan, YouTube-fam, det är ju med. Hoppas allt bra med er. Det är ny vecka och dags för en ny. Jag tänkte göra så här vlogg istället, för jag tycker det är mer bekvämt i en vlogg än att stå still och typ prata inför kamera. Ja, men i alla fall, jag tänkte be om ursäkt för att jag inte filmat på 3 veckor kanske. Jag tror nu det måste vara 3 veckor. För jag var fullsatt med att jobba helt enkelt. Det var typ dag efter dag liksom jag jobbade liksom, och det behövdes mycket jobbet, så därför har jag inte haft tid med att filma och jag ber ursäkt om det. Men i alla fall, den veckan, jag och en kille, vi ska åka till Stockholm för jag har lite jobbmöte, ish, typ. Och jag ska gå och handla, eller vi helt enkelt, vi ska gå och handla lite på torget och köpa lite badkläder, för vi har bokat lite spa-dag i Stockholm. Stockholm. Så ja, så vi behöver badkläder, för vi har inte direkt någon fin badkläder. Och sen kommer vi väl handla någonting annat också, för det slutar alltid med att vi handlar någonting annat. Badbyxa nummer 1, hörni. Jag tycker jag ser rätt fult i den. Så fint på modellen, men inte på mig själv. Badbyxa nummer 2. Vad tycker du? Badbyxa nummer 3. Den tycker jag var finare. Ja, jag tycker färgen passar inte direkt i. Ja, det blev mycket shopping trots allt. Ja, den tog inte jag. Titta, jag har snart sönder. Kanske sådana badbyxor. Fina, men de var alltså jag kan få på mig det här liksom, det är liksom barnavdelningen bara. Barnen blir större och större nu i tiden. Vi tar ischai. Ischai? Yes. Du då? Du säger att en morotskock kan ta med. En morotskock, morotmuffin. Va? Eller vilken macka sa du? Morotskock, en morotmuffin med. Yes, morotmuffin. Ta med. Ja. Vill du ha något mer att dricka där? Jag vill ha en passionsfrukt och minsta praffina. Yes, det kommer att läsa. Och en karamell cheesecake. Yes, kan man läsa det här? Så här. Ja. Ja, det var lyckat shopping idag. Ja. Nej, inte. Nej, inte. Hittade inte det du skulle ha. Nej, du hittade inte badbyxan du ska ha, men jag hittade en badbyxan jag skulle ha. Jag ska släppa
gjorde jag mig här? Här? Ja. Här? Ute mitt ingenstans. Där är frisören. Ja, men du får så bra. Se sen. Ses om 3 timmar. Se sen. Hoppas du mat när jag kommer hem. Hejdå. Have you. Hallå, hallå. Hej. Jag har bokat tid. Ja. Och färg och... Ja, precis vad jag får. Ja. Jag tror det är lite skönt att jag ska se. Ja, tack, tack. Så, nu är jag hos frissan. Och jag är lite härlig kvinn, men det är bättre för tiden än för sent. Om nu undrar varför jag har keps på det här, mitt hår ser fjärligt ut, so that's why I have keps. Om nu undrar vad ska jag göra med mitt hår, så kommer jag klippa och färga det typ metall, silver, gråish färg. Jag tycker det är jättefint. Och det här är min inspiration varför jag vill färga det grå. Nu ser jag. Focus. Så, typ CL. Hon har ju asfint hår här. That's why. Så nu är färgat färdigt. Och det tog ju 3 timmar. Japp. Och det blev faktiskt jättefint denna gången. Fast mitt hårbotten är lite rött. Blekmedel tar ju koll på mig liksom. Men annars är jag supernöjd denna gången. Det blev så här färgen jag ville ha. Ja. Nu väntar jag. Gud vad det blåser. Nu väntar jag på tåget ska komma. Och jag ska åka hem. Packa lite saker innan vi åker till Stockholm. Vi ska äta på Stockholm idag, men snart. Om några dagar. Stockholm. Men beauty is pain, bitch. Ska vi packa lite då, Hanne? Gör du det, ja. Nej, ska du inte ha lite saker till Stockholm? Ska vi packa imorgon, eller? Okej. Okej. Nej, jag kan börja packa första. Då var jag typ färdigt med att packa, nästan. Det är bara några saker som bör packas också. Träningskläder, typ. Sen ska jag sy om det här jeanset innan jag packar den. För de är lite för långa för ben. Var det typ en som fattas? I don't know. Då får vi se imorgon. Packa lite mera.
Alla skönhetsbrottningar är ju med redan. Nu får jag... Nu tänker jag avsluta dagens video här och jag hoppas ni gillar det. Om ni gillar, ge mig en tumme upp. Glöm inte att prenumerera min kanal. Så syns vi imorgon istället. Ni får så bra. Bye! Bye! Nu får du se nu. Vi kan säga bye. Bye! Bye!